Bara 2 platser kvar nu att fylla i vår andra stora semifinal där vi redan hittar Mousetrap och Spawn of Scutter. Wild Thing har också gått till semifinal efter många fina insatser. Och det har också Exterminator 2 gjort, som senast tog sig vidare mot den mäktiga Behemoth. Räknar med många fina fighter i kvällens Robot Wars. Välkomna till Robot Wars, ett stort program, en god timmas underhållning, detta kring teknik, motorer och tävlingshysteri. Just det, vi har ju under säsongen uppmanat er att bilda lag och bygga robotar. Mer information om det finns på Robot Wars egen hemsida som kommer efter programmet. Det vore väl trevligt med en helt svensk Robot Wars på TV4. Ett av dagens tävlande lag, Smidsy, de bildades faktiskt över nätet. Och det kan ju vara en liten idé för dig som är sugen att bygga en egen robot men som inte har kontakt med några just nu, som både vill och kan. Nu lämnar jag över till presentationen av kvällens 6 utmanarrobotar. Som består av 2 stycken rankade robotar. Agrobot 2, rankad som nummer 20, ska möta Sawpoint och Oblivion 2. Och sen har vi 4:e rankade Panic Attack mot Smidsy och Overkill GTI. Som vanligt har vi Julia i depån. In the pits, we have 3 ferocious-looking robots for the melees. Overkill, GTI, zooped up, 2 pneumatic flippers at the front there. It's ferocious. It's a wedge. It'll do what a wedge does, and it's bulletproof. Here we have another team. Sorry, mate, I didn't see you. That's the name of the team. Sorry, mate, I didn't see you. In leather, in keeping with the bikers. Now, they met on the internet. That's when they decided to build a robot. And we have some gnashing, ferocious jaws at the front there, apparently. What's that made of? That's gas main. We picked it when they're digging up the roads. They don't want to put pickaxes through the pipes. We figured they wouldn't put pickaxes through the side of the robot. Well, let's hope not. How fast does it go? Oh, yesterday we did 70 miles an hour. 70 miles? On the motorway. Get out of here. And the Panic Attack team, I don't think we really even need to introduce them. We know exactly who they are, the winners of the second wars. An awesome robot, but did go out to Firestorm in the third, so potentially a grudge match there, we think. Possibly, yeah. We'll have to sort that one out. Our driving's a lot better now, so they can look out if we need them. Good. Well, let's get them through the melee first, and for one, the bell is tolling. Well, they've talked the talk, but can they walk the walk? Let the wars begin! And seat number 4, Panic Attack. Det finns ingen anledning till panik eftersom denna kraftiga robot har ett skottsäkert glasfiberskal och med sina 80,6 kilo är den tyngst i programmet. Har inga blad eller knivar men väl gafflar som är eldrivna. Hello, we're Team Panic Attack. My name's Kim Davis, this is my son Michael, and this is Christian, and this is our robot Panic Attack. We're back from the previous wars with a new chassis. We have skirts to stop other robots getting underneath. We have our self-righting mechanism. We have our weapon, which is very powerful. We've done it before, and we're going to do it again. From Western Supermare, Overkill GTI line. Den här roboten drivs framåt med vinschmotorer, skyddas av samma isoleringsmaterial som racerförare och astronauter har i sina dräkter. My name's Lawrence, this is Laurie, and this is James, and this is Overkill. From the last wars, we had a weapon which was a petrol chainsaw. This year, we have pneumatic rams, 2 of, which combined gives 7,500 newtons. This should be enough to throw another robot clean into the air. From Maidstone in Kent, Smidsy. Denna drivs framåt med 2 motorer och har hjul från en go-kart. Lagets vapen är en kraftig käft som styrs av en automatisk bilsätesjusterare. Hi, I'm Mike from Team Ixion. This is Robin and Andy and his Smidsy. Upgraded from the last war, we've got titanium side panels instead of aluminium. We've lowered the gearing so it'll steer better. The jaw motor is powerful enough to lift another robot up while we're pushing along. We can run right way up or upside down. We've got spikes on the back to do extra damage. Called Smidsy. Sorry, mate, I didn't see you. If you're a biker or a cyclist, you'll know exactly what that means. Roboteers, stand by.
Overkill GTI. Laurie Burke står till höger och James Jewell sköter kontrollen. Sen har vi då Smedsy som alltså bildades via internet. Robin Bennett kör den här. Och sen har vi Panic Attack. Kim Davis som förare tillsammans med Michael Davis och Christian Bridge. 3, 2, 1. Matchen är igång då, denna första uttagningsmatch, och det är Panic Attack som ger sig på Overkill direkt. Ja, han är aktiv, han ligger på direkt. Det är bra, kom igen Overkill. Ja, men kolla Overkill, förstör parketten, det här ser dyrt ut. Kolla reprisen, han är så låg i nosen så han gräver. Han kanske ska odla någon kursmynta där. Smids är det som ger Overkill den här attacken. Smids som ger sig på Panic Attack, och det gör också Overkill. Overkill med en ganska effektiv flipp där på Smidsy. Kom igen Panic Attack, den här Overkill, han har ju 2 flipprar. Kom igen grabbar. Ser han trycker upp han där, går upp i parterre mot sargen, tryck på Overkill. Panic Attack som fastnar lite grann på arenaspiken där. Panic Attack fortsätter att jaga Smidsy. Där sitter Overkill kvar. Hänger med ett hjul i luft och kommer inte därifrån, men det kommer Matilda att lösa åt honom. Om inte Panic Attack nu ser till att... Ja, titta, han flyttar bort honom från arenaväggen. Där sitter han ju riktigt bra på gaffen. Exakt, men vad ska han göra då? Jag tycker att Overkill är en skada. Nej, han rör sig lite. Han rör ju på sig. Kom igen, flippen, det är bra! Och där ger han Smidsy riktig omgång också som hamnar upp och ner. Men som du ser, inga problem för den då att köra på bägge håll. Här är det Panic Attack som återigen ger sig på Overkill GTI. Nu står... Jaha, där åkte han ut och hänger läpp där. Ser flippen? Oj, fel håll grabbar. Och titta här då, här har vi Dead Metal som ger sig på Smidsy också samtidigt som Overkill GTI ligger lite dåligt till nu. Panic Attacker som ger sig på, men Overkill är tillbaka på rätt köl igen. Ja, han kom tillbaka där, men jag trodde faktiskt att Panic skulle flippa han över där, men det gjorde han inte. Smidsy skuffar in Overkill då i kontrollzonen där Dead Metal då är redo med sin sågklinga, och den träffar också Overkill GTI rätt ordentligt där med klingan. Samtidigt som Panic Attack bara kör fram och tillbaka. Rätt in. Den är aggressiv, alltså. En häftig robot måste jag säga. Den är låg och kolla! Overkill har fått punka höger bak. Det är bara att byta nya ostarna. Ja, titta här. Det är platt däck där på höger sida för Overkill GTI. Den har fått sina rejäla smällar i den här matchen, och det är inte så konstigt om det börjar bli jobbigt för det nu. Här har vi både Smidsy och Panic Attack som samarbetar mot Overkill GTI som knuffas upp mot kontrollzonen igen där Sir Kill-A-Lot är. Nu har de aktiverat honom. Kom igen. Men jag tror, kolla Overkill, där ser man tydligt. Punka, stackare. Ett rejält platt däck där på Overkill GTI. Ja, det är så. Han som har designen och byggt den här Overkill, Lawrence Burke, han är en gamla Formel 1-mecka. Han kan vi byta däck snabbt. Det brukar gå hastigt i alla fall i Formel 1. Här har vi Panic Attack som flyttar Smidsy framför sig. Tappar greppet lite grann. Vi ser klockan räkna ner nu. Det ser ut som om domarna kommer att avgöra den här matchen. Men det känns ganska enkelt att avgöra det här. Overkill har haft problem genom hela matchen. Cease. Här har vi våra domare och de tittar på detta när Overkill GTI började med en rejäl attack på Smidsy, men sen var det Panic Attack som gav tillbaka. Sen tog den också hjälp av Smidsy och skickade in Overkill in i kontrollzonen. Overkill hade problem. Well, the judgment's in, and it's over and out for Overkill. Well, you lost to a pretty worthy opponent, did you not? Certainly did. The winner of the second wars. Yeah, very good team. We couldn't lose one of them better. Well, no, but it's still And quite Kim's- gutting though, isn't it? Well, there you go. But Kim's a great guy, and both good teams. But lovely kids. Are you gutted? Marginally gutted, yeah. I was hoping for better, but they were a good team, good robot. And any changes for next wars? Haven't really talked about it yet. Well, I think you should be. You haven't got long. These things take years to build. But it still works. I mean, it didn't last year. Oh, but you've been a great team. We've enjoyed having you here. See you next wars. Thanks. Jag hade på känn att Overkill inte skulle klara det. Smidsy och Panic Attack går vidare, och härnäst har vi Oblivion och Sawpoint mot 20:e rankade Agrobot. Ready to bust some moves in the melee, we have Agrobot. Powered by 2 wheelchair motors here. My favourite thing about it is the crossbow-powered Zonka, which does that. Total penetration. It's cross. Moving on, we have Oblivion, totally oblivious to pain. Titanium,
aerospace grade aluminium. It's pretty impressive. They've got a massive chopper and powered by 2 Sinclair C5 motors. Hope they have more like them to Clive. And headed up by Steve here, our private investigator, who's the driver, but he should really be the tactician, don't you think? Well, We have Saw Point, and it will be for some, because these here are just the wheels. The real damage is caused by the harpoon here. It splits and twists, and there will be wailing in the arena. From Dorking and seeded number 20, Agrobot. 3 bröder har byggt denna robot som är gjord i stål och aluminium. 2 stycken rullstolsmotorer och har en riktig hålslagare som hemligt vapen. I'm Peter, this is Bob, this is John. We're the Leach brothers. This is Agrobot 2, the product of 9 months hard work since the end of the last wars. It's got a lifting nose and a spike at the back end, which inflicts damage like 20mm bullet holes. This is what we're here for, to do damage, serious damage to other robots. Nothing else but. From London, Oblivion. Också det här är ett brödralag som har byggt sin robot i skolan. Den är gjord av kolfiber och titan och drivs med 2 motorer. Den elektriska yxan ska motståndarna se upp med. Hi, we're Team Trinity, and this is our robot Oblivion. It's four-wheel drive, as you can see, and it's got 2 Sinclair C5 motors driving the robot. Our main weapon is this whopping big axe, which is powered by a seriously large motor. We're producing serious damage with that. So, what can I say? The house robots better watch out. From Burnham-on-Crouch in Essex, Saw Point. Det här är den enda nykomlingen i detta program, gjord av mjukt stål och kolfiber med rullstolsmotor som drivning. Vapnen är en spik, en snöplog och hjulen av sågklingor. hello, my name's Steve, and this is my team member Damien, and this is our machine Saw Point. Controversial design, large 60cm saw blades as part of the weaponry. We've got a front impaling spike, and we've also got a rear ram. The whole machine works upside down as well, so if we get flipped over, basically it doesn't really affect us. Yeah, very mean machine. Roboteers, stand by. Agrobot 2 med bröderna Leach. Och sen har vi Saw Point med Stephen Thomas till höger och Damien Smith stående till vänster. Och sen Oblivion 2 med familjen Balendran. Pappa Supaya är som sköter kontrollen. 3, 2, 1. Kvällens andra utmanarmatch är då igång och det är direkt kaos i mitten. Oblivion 2 kör in i Saw Point och sen kommer också Agrobot och vill vara med. Här har vi Oblivion 2 som viftar med sin yxa. Här är Saw Point som har hamnat på sida direkt. Ja, Stora vad problem. ska han göra då? Det är en gammal sågverk som är ute och drar med en gammal parabolantenn där framme. Men kom igen, jag tycker den ser häftig ut. Den kan vara farlig. Kom igen Oblivion, klappa med yxan, helst på en robot. Här har vi Oblivion 2 som klappar på med yxan, ja, som sagt, men det blir inte så mycket mer. Där blev den rejält överkörd också utav Saw Point. Saw Point och Agrobot inne i kontrollzonen där Dead Metal står och väntar. Och här har vi ju redan Sergeant Bash som är på väg att ta hand om Oblivion 2 som inte kommer någon vart på banan. Någonting måste ha gått sönder. Jag tror att någon hydraulslang eller något, så den har ju låst yxan. Sitter fast i paketten och kan inte röra sig. Det är helt otroligt. Och här ser vi en rejäl crash mellan Agrobot och Saw Point. Där ser vi lilla skinnspiken kommer ut. Där kommer den ut och försöker träffa klingan. Men han missar med flera mil. Här fortsätter Matilda och de andra husrobotarna att ge sig på Oblivion 2 som inte har det speciellt kul just nu. Sir Killalot snurrar precis som man brukar. Ja, det är fredag och det är dans och vi bjuder upp flickor och pojkar till den. Oj, oj! Såg du han flög? Och där öppnas det, ner i graven. I graven ska den då hamna. Oblivion 2 verkar det som. Först ska Dead Metal göra lite skada först på den. Indiska maskinen som inte kommer att fungera efter det här. Fungerar inte nu heller. Så vi också Saw Point kör in Agrobot in i väggen där de här klingorna sitter. Ja, just det. Akta dig för klingorna, säger jag. Vad Sir Kill? Ta tag, gör något. Ner med den där. Såja, Bert. Ner med han. Nähä, nu avvakta då. Här fortsätter de att kämpa Saw Point och Agrobot samtidigt som Oblivion 2 är på väg ner i gropen. Är det Matilda, är det Sergeant Bash? Eller till och med Dead Metal som ska skicka ner den i gropen. Vi får alldeles strax se samtidigt som vi ser Agrobot
nickar lite grann. Han sa hej, hur mår ni? Här är Oblivion 2s yxa som inte är mycket med. Här är den nere i gropen. Very bad driving, yes. Oblivion obliterated. Agrabot and Sawpoint go through. Otur där för Oblivion-laget, men det är Agrabot 2 och Sawpoint som går vidare tillsammans med Smidsy och Panic Attack. De rankade robotarna håller isär. Panic Attack mot Sawpoint och Agrabot mot Smidsy. So luck wasn't on your side? No, unfortunately, when we hit Sawpoint, the front of the robot got bent, which meant that it lifted our wheels off the floor and we couldn't move. Well, what about some more ground clearance for the next walls? Yeah, it would be a good idea. It's just there's a really fine tolerance because you saw last year Chaos 2 won by flipping people over, and so we thought we could overcome that this year by having a very low ground clearance, but it didn't work for us this year. You do need luck in Robot Wars. It's not all about tactics. Obviously, and our axe was working as well until Sawpoint managed to chop that off as well, as you can see here. Yeah, so you wouldn't work from the transmitter? No. What can I say? Nothing. Back for more next war. Hopefully, yeah. En liten påminnelse då, våra programsemifinaler. Panic Attack, 4:e rankad mot Sawpoint, och Agrabot 2, 20:e rankad mot Smidsy. Kim, you've been here many times before, haven't you? I have, yeah. We've got a newcomer. Are you getting tense for the rest of the team? Because they're probably pretty calm. They've been here before, haven't they? Yes. You're tense. Have you ever faced a robot like the one you're about to face before? No, it's really weird. It's got great big discs, cutting disc for wheels, a pointy thing on the front. It's going to be difficult. I don't know what to do with it yet. So. Well, they've apparently got about 8 inches of ground clearance, but who knows what that means? Well, we go straight underneath it. I'm hoping to just chuck it out the arena if we can. Yeah. And with those spikes, I think you're in with a pretty good chance. There's a lot more than 8 inches there. Yeah. Stephen, our tactician. Yes. Going into the arena now. Absolutely. What tactics can you have against Panic Attack? I think it's going to be panic, and attack, really. Panic, run away. I have to say, his spikes look a little bit larger than your ground clearance. Yeah, but we'll run over them and... Can you draw straight forward, please? 30 foot. It's all happening. And there you go, there's Panic Attack waiting for you. I'm going to leave you to it. This is too tense. Stand by. Där har vi Panic Attack, mästarna från säsong nummer 2 med den mycket erfarna Kim Davis vid kontrollen. Och sen Sawpoint då, där Steven Thomas och Damian Smith äntligen har fått ut sin robot på arenan. 3, 2, 1. Activate. Matchen är då igång, kvällens första programsemifinal. Det är Sawpoint mot Panic Attack här. En riktig kraftmätning Ja, direkt. det kan man säga. Han gick direkt till clinch och försökte mäta kraften. Kom igen, sågverket! Nähä, det gick inte så bra, ja. Hamnar på sniskan direkt, där gör Sawpoint, och den har ju inte ett alldeles bra läge då. Vilken smäll ifrån Panic Attack. Men Kolla! titta nu hur han sitter fast. Kolla, han åker in, kilar sig fast, sitter fast. Och det där är bra utav Panic Attack. Kolla hans gafflar som kommer upp där. Där sitter han fast. Oj, ut med sågverket! Finns ju inte ett sågverk kvar i hela Sverige snart. Där har vi en sågklinga i arenaväggen också som sprutar gnistor när Sawpoint trycks upp mot väggen. Ska den åka ut från arenan till och med? Panic Attack, jag vet inte om den orkar med eller har den lyftkraften just nu. Men den gör ju precis som den vill med Sawpoint så här långt. Ja, det är lekstuga. Det är en lekstuga. Kom igen, Panic Attack! Nu är jag på honom. Jag vänder kappan efter vinden. Det är lite fräckt där med Panic Attack som bara helt enkelt kan lyfta upp sin motståndare och åka runt med den. Snacka om att vara orörlig samtidigt som man rör sig väldigt mycket. Ja, men kolla på Panic Attack. Den är så låg och så är den så täckt på sidorna. Det går inte att komma åt den. Kim Davis där kör för fulla muggar med sin Panic Attack. Har Sawpoint på gaffeln kan man väl säga. Han heter Steven Thomas där i sågverket. Han jobbar faktiskt som privatdetektiv på fritiden. Det är mycket diskret robot han har byggt. Diskret eller inte, den får rejält med stryk i den här matchen i alla fall. Titta, nu river de upp arenagolvet där, Sam! Men vad håller du på med? Lägg tillbaka den, jag förstår inte. Oj, det är stål! Sawpoint tillfället i alla fall på hjulet, kan vi säga det? Det där är ju mera sågklingor eller något. Ja, jag känner igen. Jaha, nu är det öppnat, nu är det färdigt, nu är det dags.
Ner med någon robot! Kom igen grabbar! Ner med sågverket! Här är det Sir Kill-A-Lot, här är Dead Metal och det är verkligen metall mot metall här när Dead Metal ger sig på sågklingorna som Sawpoint har som ljud. Jag hör det är som musik, det är stål mot stål. Titta hur det sprutar eld! Jag blir så här alldeles upphetsad, men ibland blir jag nerhetsad. Sawpoint har det inte speciellt kul nu. Just nu sitter den ju i klorna på Sir Kill-A-Lot som naturligtvis ska ha sin obligatoriska segerdans där den snurrar runt med denna robot. Nej, gör faktiskt inte det. Ger sig direkt fram och tänker den släppa ner Sawpoint. Kolla Panic Attack! Han är uppe i rumpan och håller på! Det är lite, kinky. Ja, det är rejäla tuffa fighter nu och Panic Attack ger sig alltså på Sir Kill-A-Lot. Men det är klart vem som har förlorat i alla fall. Sawpoint är borta, men titta på Panic Attack! Nu går han på Chant också! Det här är otroligt! Ja, Chant behöver nog försvar från Sergeant Bash som avvaktar lite grann. Chant är helt borta. Well, Panic Attack are definitely back. Sawpoint in the pits. Panic Attack go through. Visst är Panic Attack vidare mot Sawpoint. Efter pausen då ska du få se Agrobot 2 mot Smidsy. Men nu ska vi se en leksugen Nicke med Julia nere i depån. Nu är det här med Julia. Vi ska tävla lite hon och jag. What's your name on this one? Dead Metal, Yeah. Matilda, Sergeant Bash, and the Lethal Shots. Okay, let's start. Let's rumble. 3, 2, 1, activate. Okay. This is the UK. Follow me, follow me. Oh, Follow okay. Matilda, follow. Am I Check coming? this out. I got you. Whoa! I'm coming with. Coming in with the other one, Dead Metal. Once. Okay. Now I'm gonna throw to Cleveland. This one's ready to go. Oh! Matilda, come. Going Come to daddy, come to daddy. Så jag. Och så här. Ah! Så här. Oh, you're too quick for me. No. My girlfriend, she said that too. You're also quick, she said. Dog. Come on, buddy. Oh, look at No. that. Hypnodisc. No, this Stay is... away. Stay away. Watch out for that. Go away. England is the winner. Asa! Here's for you. Here. Thank you. Oh, look at that. Thank you. Ja, då har du ett särskilt gott öga till Julia, eller hur? Alltså, hon och jag, vi är som tvillingsjälar. Och så. Jag fick en direkt kontakt med henne. Det blir så. Vi konstaterar att vi är människor. Känslor, hjärta, skinn, feeling. Det var en sån fin passion där mellan oss. Jag kände att den tog in. Jag tog in henne hela tiden. Så här, kände jag lite. Och så den här passionen för Robot Wars. Micke, ska vi ta en match? Ja. Vi är strax tillbaka. Stanna kvar. Jaha, du jobbar så där. Okej, då tar jag ner lite. Välkomna till oss igen. Vi har ett riktigt höjda program på gång där spänningen är olidlig och vi vet inte vem som ska vinna idag, Micke. Ja, ibland tycker man att det är så självklart vem som ska vinna. Men det är så mycket som kan gå på fel. All fin mekanik. Det kan vara en slang som kan gå. Det kan vara en hydraulpump som går sönder. En motor kan ju gå sönder. Alltså en robot kan ju vara så trasig efter en kvalomgång att den knappast kommer upp till finalen. Men det kan ha tur också. Det kan ju vara så att motståndaren åker alldeles själv ner i gropen eller stannar för länge vid flamgropen. Men det är ju det som gör Robot Wars så starkt. Och det är ju helt oberäkneligt det här programmet. Och nu ska vi se Micke, en helt oberäknelig reporter, när han är tillsammans med Panic Attack-laget. Jag känner att jag börjar få en liten ångestattack. Jag känner paniken kommer. Den kommer inte alls nu. För nu har jag kommit hit ner till
Panic Attack. Hello. Hello. It's father and son. Who is the father? It's you, the father. I'm the father, yeah. And you are the builder of this Panic Attack? I'm the one that built it. How do you come up with the name Panic Attack? It was originally when we built it, it was getting really close to the time where we had to get to the audition, and it was basically that was the state the team was in, always in a panic, so the name sort of stuck. Okay. Which one of the house robots are you most afraid of? I'd say... Who is the evil one? Matilda and Kill-A-Lot. Matilda has got a real bad Matilda weapon. is a girl. Are you afraid of girls? No. But Kill-A-Lot. Why Kill-A-Lot? Kill-A-Lot, he weighs an awful lot. We can't really do anything to him, and he's got his great big claw which picks you up. And once you're in the air, you can do nothing about it. I think so. But what kind of weapon do you have? You have the ordinary flipper? Yep, we have a... Hello! Nice to see you. Is it, are you stolt? Are you proud of your father who built this one? Okay. The flipper. The weapon is powered by 2 linear actuators. It's aluminium foil, which can raise up and down, and it will lift about 170 kilos. So we can lift any competitor. We can put them on top and still drive around. Okay. Carry them to the pit and put them in the pit or wherever we wish. Okay, we must go on. Thank you, okay, and thank good you. luck. Thank you. Panic attack, Big Mac attack. I have a heart attack. No. Are you a cameraman? Can you hold me? Yeah. Sore point of packing up, ready to go home. Yeah. Now, I might add that if you'd spent less time nosing into other people's business and more looking into the opposition, you might have done better. Well, there is always that, but when you come up with a sort of unconventional design, you do tend to pay the price, and this was it, you see. But I think there's a winning concept here, deep down, and yeah, we sustained a lot of damage, and I think, yeah, it's this way, we can just build a new one and start again, really. Well, why not? They Absolutely. were tough competition, though, weren't they? Let's check out the damage they did to you. Starts really from the damage to the actual wheels themselves. They all had a very good blow. It's all sort of front facial network, the lids. It's all He both. got hold of you and basically sort of carried you. Yeah, around he with was the just. Yeah, I know. It was terrible. And really, you were the wasn't ones it? wailing in that arena, weren't you? And yeah, and then the house robots done their little bit. They sort of decided to chop the whole back end off, which was really nice of them. Because they can. Because they can. This is very true. I think I actually done very well considering the opposition. Good. Good. You have. They were the number 4 seed. They were the number 4 seed, and yeah, as I said, I've enjoyed it. So I just think, yeah, I'll lick my wounds, learn by my mistakes, and And you'll be back I'll for be back. more whaling. You will see Sore Point Again. again, definitely. We hope so. Oh, you will. Well done. Without a doubt. Visst kommer de tillbaka, Sore Point, men inte i det här programmet. Panic Attack vidare till programfinal, men närmast har vi Agrabot 2 mot Smedsy. This is going to be an interesting one because you're very evenly matched, aren't you? I think so, yeah. We look to be the same sort of robot. Same sort of sides, work both ways up. We'll see. We're a nicer colour. You're a beautiful colour. Absolutely. So it comes down to power. Do you know what's inside theirs? What's inside theirs? I've only got 4 wheels, so ours are bigger. Your wheels are bigger. Our wheels are bigger. Well, it's going to be power, isn't it? And it's going to be driving. Who's in control? He is. It's down to me, yeah. On your head, bit, I'm and, walking home tonight, yeah. Let's just hope they don't see you coming. Do they think they're going to wipe the floor with us? They said they're going to smash you and pound you, put you in the house robots, in the pit, flip you right out of the arena. Oh, that's okay then. Yes, now, you're quite evenly matched, aren't you? Yes. Slightly smaller. Yeah, we've got about the same sort of pushing power. We've got similar weapons. It's going to be down to a bit of luck, driver skill. We'll see how it goes. Could go to the judges. Get in there and do your damnedest. Thank you. Stand by. Där har vi ju Smedsy, den lite mindre utav de två. Och det är Mike Reed som står där till höger och är glad. Och sen har vi Agrabot 2. Och det är Bob Leach som sköter kontrollen där till höger. Activate.
Där är de igång då. Båda robotarna kör mot varandra och det är väl framförallt Smedsy som verkar vilja attackera här inledningsvis i alla fall. Ger sig på Agrobot från sidan här. Agrobot ser lite orörlig ut. Ja, den är ganska stillastående. Men Smedsy är häftig. Den är låg, den har låg tempo och nu brinner den också. Fire, fire! Det släcktes snabbt, det var bra. Kom igen med flippen under där, Smedsy, kom igen! Smedsy är oerhört snabb runt i arenan och gör precis som den vill med Agrobot. Men var lite onödigt att stå så länge ur flamgropen där. Exakt, kan bli hett om fotsingarna om man säger så. Vet du vad Smedsy betyder? Nej. Sorry mate, I didn't see you. Det är förkortningen. Som betyder? Jag är ledsen kompis, men jag såg inte dig. Här har vi i alla fall Smedsy som fortsätter. Agrobot, vilken träff! Rätt upp i arenaväggen och där är den uppe framme i gropen igen. Och jag tror det ska hålla sig därifrån den här gången. Men nu är det istället Agrobot som det ryker lite om efter den där attacken från Smedsy som fortsätter att jaga Agrobot. Har ett väldigt effektiv när den kommer från sidan. Oj, oj, oj! Nu ligger de på varandra igen och håller på och gör det där, du vet. Här kommer de igen då. Smedsy som skickar in Agrobot rätt in i arenaväggen. Kolla vilken träff! Den är bra, så det där kan ha skadat något. Det vill jag. Bort med Agrobot. Bort! Smedsy otroligt effektivare. Nu verkar Agrobot ha det svårt här. Kan inte röra sig på egen hand längre. Och vem är då där på en gång? Jo, Sergeant Bash. Agrobot, stackarn. Nu är han lite orörlig, va? Du vet de där bröderna som håller på med det. Agrobot, vet du vad de gillar på fritiden? Brudar, bilar och cricket. Riktiga grabbar. Vilken kombination. Här funkar det i alla fall inte för dem. Ett av hjulen har nästan till brunnit upp där på Agrobot. Och här kommer Sergeant Bash nu med sin jättelika gripklo. Och Chant vill vara med också i förstörelsearbetet. Och svetten lackar. Och det kan man nästan förstå. Där uppe på balkongen är det varmt. Riktigt varmt. Ja, svettigt också. Så har du randar på deodorantskallarna. Titta här hur han klipper upp där Sörkillarna. Bra, förstör den där. Åk hem, Agrobot. Ja, lär inte komma hem i ett stycke i alla fall. Agrobot som har fått rejält med stryk. Nu delarna bara hänga ordentligt. Nej, men vad gör? Ta inte bort, han ska flyga. Han har ju flygcertifikat också, visste du det? Här har vi i alla fall Sir Killalot, den andra med jättelik gripklo. Det är inte bara Sergeant Bash som lyckas med detta. Då har vi väl den obligatoriska dansen den här gången då. Ifrån Sir Killalot. Kolla! Ja, det är ju fredag så det är lite dans. Han går upp där! Det är lite shottis. Han har blivit lite hottare nu. Han har lärt sig från svenskarna. Sir Killalot har stor uppvisning ute i arenan när det hela är över. Och Agrobot är förstås helt borta ifrån det här. Vi har Smedsy vidare till programfinal. Well, Agrobot is an Agroburger. Smedsy are through to the heat finals. Only got beat a little bit. What can I say? I think Agrobot's got agoraphobia now because he's not going to be going out for a while, is he? Well, scratches. I think he needs a little bit of paintwork. Oh, I tell you, you took an awful lot of damage there, didn't you? Oh, well, that's what we're here for, isn't it? True. You seem to take it in good spirits as well. Well, we have a few spirits when we're making it. That's why it don't go so well. Nice to see you back again. Ladies and gentlemen, Agrobot. With a name like Smedsy, you expect it to be like a little kitten or something like that. But there's nothing kittenish about that robot, isn't it? Oh, and it's a Yorkshire Terrier. It's a battler, isn't it? It's a strong one, isn't it? And it keeps on going. Yeah. It pulverised him. Yeah, we thought it'd be really close, and it's down to driving. Robin was just stunning. We're just in and in and in. Excellent. Well, you did have a lot of hand from the house robots, though, because they lost drive and power, and then the house robots came in and made they got them in the out of end, them. didn't they? They did the big damage. I mean, look at that. Well, I wouldn't get too... And we got nicely char grilled. I wouldn't get too comfortable, because you're meeting Panic Attack in the next round. Yeah. We're very scared. That is going to be a serious battle. I'm looking forward to it. Ladies and gentlemen, hear it for Smedsy! Ja, de är ett bra lag och har en bra robot. Smedsy går alltså vidare och den rankade Agrobot försvinner ut. Finalen blir alltså då mellan Panic Attack och den underskattade Smedsy. Det här kommer att bli väldigt intressant. Well, we're sitting here relaxing with the Panic Attack team before they go into the arena. Did you think Saw Point were really tough opposition for you? Not really. They weren't very fast. They were very vulnerable to attacks. They didn't have much of a weapon. So we haven't seen you at your best yet, have we?
Possibly. Well, I think Smidsy were quite tough in the last battle. Smidsy's going to be a different kettle of fish altogether, I think. If we pick him up and turn him over, he can still run. He's very small, so the forks will lift him up, but the wheels will still be able to run, so he's going to be very tough. Really? Yeah. Ooh, could this be the end for Panic Attack? Oh, no, it's not going to be the end. He's just going to be tough to beat, that's all. All right, but he's fully capable. Go team. Smidsy, the team from cyberspace, seem to have the Panic Attack boys a little bit worried. Hard to see why, really. They're just very much similar design to us, only better. So why should they be worried? Oh, maybe they were just being modest then. Oh, they're better drivers, and they've got the cute kids on their team, which is always an advantage in this game. Don't put yourselves down. Now is not the time. You need to pick yourselves up. You've got a great robot. We've got the better paint job this time. Well, we asked for medium rare. They've done us well done. Well, look, go into the arena, do your damnedest, and I'm sure you'll get there. Thank you very much. Så här har då lagen gått till final där Panic Attack tillsammans med Smidsy slog ut Overkill. Och sen tog de också hand om Sawpoint som nästan lämnade arenan. Smidsy då, tillsammans med Panic Attack slog de alltså ut Overkill. Och vilken uppvisning sen vi såg mot Agrobot. So we reach round 3. 2 more robots extinguished. 2 more about to set the house on fire. Fighting for a place in our series semi-finals. From Cumbran and seed number 4, Panic Attack. Ser lite nervösa ut där tror jag på läktaren. From Maidstone in Kent, Smidsy. De här ser betydligt säkrare ut. Andy Pugh från Sheffields universitet. Här har vi då Panic Attack med sina lyftgafflar. Och det är som vanligt Kim Davis som sköter kontrollen. Och sen Smidsy. Mike Reed till höger, Andy i mitten och Robin Bennett till vänster. Vem kör egentligen? 3, 2, 1. Det kan ju vara intressant för det laget att veta i alla fall nu när finalen här är igång. Panic Attack mot Smidsy och det är en riktig jakt från Smidsy direkt som börjar jaga Panic Attack. Panic Attack som har varit bra tidigare i det här programmet men ser lite orolig ut nu. Ja, kanske, men det här är 2 starka robotar. Det är häftigt. Man mot man. Kolla noga på Panic Attack. Oj, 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 nu är de uppe där. Kolla noga på hans, de här, vad heter det? Lyftarna han har. Ser ut som 2 gitarrer om du ska kolla. Kolla noga. Jag tittar noga. Jag kan när de är uppfällda, så inte nu när de ligger på golvet. Oj, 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 oj. Rejäla träffar nu. Det är väl framförallt Smidsy som kör på Panic Attack och får såna riktiga luftturer emellanåt. Kim Davis där, Panic Attacks förare, knuffar in Smidsy in i kontrollzonen där, men Smidsy är snabb därifrån. Studsar och far ute på arenan med sina gummidäck. Go-kart-däck är det som sitter på den där roboten och den studsar verkligen. Ja, det måste man säga, men det är roligt. Den har ju inget direkt vapen. Enda vapnet är att köra på och försöka förflytta Panic Attack. Hur ska han lyckas? Titta här, Panic Attack hamnar den i klorna hos Delmeter. Nej, jag tror inte det. Och det är ju faktiskt så att Smidsy har de där 2 spikarna på uppe. De har de inte använt ännu. Nej, inte alls. Han kanske är snickare på fritiden och inte vill snickra. Vem vet? Vem vet? Vem vet? Kolla styrkorna från Panic Attack där som backar undan Smidsy. Här nya attacker från Panic Attack upp mot arenaväggen. Och nu fick han in gaffeln på rätt ställe. Oj. Nämligen in mellan karossen och hjulet. Nu sitter han. Titta noga nu på gafflarna att det ser ut som gitarrer. Du sitter, ja. Oj, oj, nu sitter du fast där, Smidsy. Som en kronofogde. Ja, där sitter han verkligen fast. Panic Attack som har Smidsy på gaffeln ordentligt den här gången. Smidsy som jag inte trodde gick att få tag i på det där sättet har öppnat gapet längst fram där, men det hjälper ju inte. Där ser ni gitarren också. Ser ni tydligt där? Alltså det här, han har ju haft tur där, Panic Attack. Att fastna rätt upp i Copernicus. Titta, det är en tvestjärt. Han öppnar sig. Där använder han sin flipper. Lite för sent. Ja, det är ett rejält gap vi ser där på Smidsy som nu kommer loss då äntligen. Nu ska vi se om den fungerar då efter den där behandlingen ifrån Panic Attack. Nej, det verkar inte så. Panic Attack hade inga problem att få tag i Smidsy igen. Blir det Panic Attack själv som skickar ner Smidsy ner i gropen? Jag tror bestämt det. Visst gör den det. Panic Attack skickar ner Smidsy rätt ner i gropen. Och vilken uppvisning ifrån Panic Attack-laget.
Riktigt ordentligt. Kan de gå hela vägen, vinnarna från andra säsongen? Smidsey is smitten. Panic Attack are through to the series semi-finals. Last time we talked, you were quite confident. Oh, we were never confident about beating Panic Attack. Well, you're a tenacious little robot. I mean, and you sort of matched it for power. However, you didn't have that little lifter. And it lifted you up and it carried you around, and the pits went open, so it just carried you around again, and then it put you down, and as soon as the pits opened, it picked you up again and threw you in the pits. Well, he's the granddad. He was winning them before we were thinking of building them. I mean, come on. We're going to lose to anyone. We might as well lose to a previous winner. So, I mean, since you've been looking at the robots, have you spotted some design flaws that you think you can put right for the next wars? Bits and bobs, that's up to him. The duel's a really good weapon, but just far too slow. Yeah. Needs something faster. Needs to be powerful. faster. Yeah. I mean, I like the way they work. They do nice. They do interesting things. They got us off the barrier in early about really nicely. They're just too slow. Yeah, but we can get there. We can do that. That's. You guys are from all over the country, aren't you? You kind of met on the internet. Yeah, we're from everywhere. Kent, Surrey, We had Yorkshire. We hadn't met before we decided to build the robot. And did you build it over the internet? I mean, were all the ideas exchanged over the internet and things? Oh, Yeah. Oh, yeah. The ideas for it. You just talk. We did more talking than God knows what about what we're going to do, and then people build stuff, post it to Andy, and it all comes together and works. It was a phenomenal effort. It's what Robot Wars is all about. I hope you come back to the next wars. Ladies and gentlemen, let's hear it for Smidsey! Are you looking at all that? I'm in awe. I'm in awe. I mean, that was easier than you thought it was going to be, wasn't it? It wasn't really? easy at all. You sure? Yeah, it was very difficult to catch, and actually, the only way we could get it is get it in the gap between the wheel and the bodywork, which we were lucky we did. I mean, any you other did way, it it's just- twice, so I mean, that's not luck, is it? I mean, that's by design. And what do you think of your dad's driving skills in that, then? I mean, the driving they were brilliant, weren't they? I mean, your driving skills, I mean, you're such a better driver now. Well, in the last war, it was virtually uncontrollable. I couldn't position it, but now we put a gyro in it. It actually goes where I want it to go, so it's a lot better, yeah. Series semi-finals, you've been there before. Again. You're not nervous? No. What do you feel about being in the series semi-finals? It's exciting. You looking forward to it? Yes. Have you got a feeling that you might go all the way again this time? I don't know. You don't know? Fingers crossed, eh? Yes. Ladies and gentlemen, the ex-champions, let's hear it for Panic Attack! Well, if you're looking at TP, you'll find Indian squaws wishing they had a telly to watch Robot Wars. Bye-bye. Det var allt för idag och nu börjar vi närma oss höjdpunkterna, semifinaler och final. Nej, inte riktigt än alltså. I nästa program så är det sista chansen att kvalificera sig till semifinalen och det blir en hård kamp. Och då kommer Hypnodisc som är direktsida 2 från förra omgången. Se oss då. Hej då. Hej. Nästa gång i Robot Wars träffar du bland annat Cerberus som är rankad som nummer 18 och den mycket vassa Hypnodisc, en av förhandsfavoriterna. Allt nästa vecka i Robot Wars. Vill du bygga en egen robot eller är nyfiken på hur det går till? Ja, gå då in på Robot Wars officiella hemsida eller på tv4.se. Där hittar du regler och all information om hur man kommer igång. Detta plus massor av roligt för dig som är robotintresserad.